Så, nu är min serie Relation tillbaka. Jag vet inte vilket episod vi är på. Kanske episod 9, 10 någonstans där. Ja, men eftersom nu är vi i juli månad den här videon uppe då. Ja, då ska jag berätta min relation till sommaren. Jo, vad har jag för relation till sommaren? Jo, jag tycker det som jag har, jag tycker det är väldigt skönt på sommaren. Men det värsta med sommaren är när det regnar så det är inte skönt att vara ute. När det blåser mycket, då tycker jag inte om sommaren. Men när sommaren är härlig, då är det varmt ute. 26 grader och sol och lite att det fläktar och det. Och dricka god dryck och allt. Och det är en väldigt skön känsla på sommaren. Och bada vid 26 grader värme, då är bada en riktigt härlig grej. Jag hoppas vi kommer kunna göra en massa badvideor för nu har. Ja, jag vet vilken årstid jag är nu på. Nu är jag på april. Så hoppas jag att juli är mycket bättre. Alltså i slutet av juni så får jag min semester. Och då har jag fått semester den här videon uppe. Så har jag en semester och det. Ja. Det är min relation som jag tycker det är varmt och skönt. Och sen får det inte vara för varmt. Och det får inte regna för mycket. Och sen det värsta med sommaren är ju all pollen och det. Pollenallergi och ja. Så att, ja, det är skönt. Men så har ni att jag kan äta isglass eller sandwich, den klassiska glassen och det. Och Igo Cola som var jättegod glass. Ja, ja, men den har utgått i sortimentet så att, det kan jag inte köpa då. Så det är väldigt skönt i sommaren och när man kan chilla och ta lumpa, sitta ut och lyssna på en lugn musik eller bara lyssna på lyssnaren och det. Eller dricka något på sommaren, det är också härligt, ja. Så att, ja. Det var lite min relation till sommaren. Jag vet inte vad jag ska säga mer. För jag gör inte så mycket relationsvideo och sådana grejer. Nej. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på den här min relation del. Jag vet inte vilket episode. 9, 10, 11 någonstans där. Ja, då säger jag. Gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan, dela och så missar ni alla video. Kommentera vad ni har för relation till sommaren. Så ses vi. Hej.